fan en big Twitch channel. And kind of a big deal on the internet. Ja, ja, jag har så många followers typ som aldrig tittar. Nu kör jag inte streamat på typ 2 veckor. Slöka Emil, du måste chatta på mig så jag streamar. Ja, streama. Det är ditt jobb. Det är faktiskt inte det, egentligen. Det blir det nu. Okej. Okay. Det är mig här, då kan jag raskam också. Ja, eller hur? Du dog ju typ, för fan. Alltså, hade du tänkt att hjälpa mig? Vi är ändå trots allt samma lag. Vi är trots allt i samma lag, Arvid. Ja. Vi är ju trots allt i samma lag, så jag menar lite hjälp. Silence. Bra! Jag fick hjälp! Låt dig hosta. All me.